När jag tänker himmelen, så tänker jag på dig. Med dig min vän så går jag glatt, dit är världen har sitt slut. Får jag bara följa med dig, så är det bortom tid. Himmelen jag vilar, när jag vilar. Vad kul att jag fick vara med dig på din födelsedag. Mm. Ja, men jag gillar när du blir så där envis. Ja, det är ju inte något särskilt sympatiskt drag jag har fått höra, men det är en jävla tur för mig att du verkar tycka om det. Du har fått veta att jag kom in på scenskolan. Men, wow, grattis. Vad roligt. När fick du veta det? I förra veckan. Vad kul. Det är Luleå. Luleå? Det var ju jävligt långt bort. Vad har de scenskola i Luleå nu för tiden? Ja. Men vad roligt. Men jag vill inte åka utan dig. Jag kan ju inte åka till Luleå för att studera. Förstår du, Elias? Det är ju långt åt helvete. Det är ju typ lika långt bort som till Rom. Men jag menar allvar. Men du får inte missa den här chansen. Alltså, du kommer få träffa nya människor, intressanta människor. Du är en fantastisk skådespelerska med en otrolig närvaro. Det är klart du ska studera. Ja, alltså Luleå är en vacker stad. Det är fint där. Det är mycket historia och kultur. Hela arbetarrörelsen, stålverk 51. Och sen så kan man göra en massa roliga saker. Man kan bada i Storforsen somrarna. Kan man åka skridskor på vintrarna. Fiska strömming. Alltså, du får inte missa den här chansen. Vad kommer hända med oss, tror du? Ja, men vi får väl typ ses på halva vägen. Någonstans på mitten. Typ Sundsvall eller något. Nej, jag bara skojar. Du tar mig inte på allvar, varför jag är 17. Ja, men det är just det. Alltså, tänk dig själv. När du är 36, va, då står du på toppen av ditt sexuella begär. Och då är jag, hur kan det vara, 60... 63. Ja, just det. Så 36, och du kommer stå på toppen av ditt sexuella begär. Och ja, om jag har lite tur så kanske du håller i sig. Kan man ju aldrig veta. Men du, det är din dag idag. Alltså, kan du titta på något? Mm. Ja, men jag vet vad jag ska göra. Väckarklockan, en vrålande flamma. Apparaten vitglödgande. Hon är sjuk, hon ligger ner. Spring, snabba på här borta. Du ryker ur köttet på henne. Jag bleknar av skräcken. Blixt går genom min hjässa. Miljoner volt pulveriserar mina ben. Lappar fastnar mot lurens kokheta helvete. Och numret snabbare än ljuset. Åker som en blixt över Mälaren till kansliet. Väcker vakten, hon stelnar av skräck. Jobbar för två över midsommarhelgen. Telefonen blinkar, det ringer, sen slutar det ringa och förvandlas till kacklande hönor och trådarna till en stor fnurra. 641 35 21 regeringskansliet, vakten koppla mig till den förbannade tystnaden på våning 6, men låt det gå snabbt. Det skulle nämligen kunna smälla en bomb som skulle skicka dig och dina fina telefoner till himmelen om du inte ser till att röra på påkarna. Det bodde en gammal man på ett skär, 100 år senare, fortfarande i livet. Han slutade aldrig prata om det där, 100 år till alla barn, sa han. Ja, ni förstår, det var en lördag innan en söndag. Midsommarnubbe, billig baltsprit. Och plötsligt som blixt från klar himmel, pang bara. Himlakroppar kolliderade, skorna börjar brinna. Jorden skakar, barnen tror inte på honom. Tror bara att det där, det är en luffare, en jordbävning.
på midsommarafton. Det snackar gubbe. Något som rusar genom luftrummet. Snackskvadronerna brinner som vulkaner. Tystnadens upprorsvågor exploderar och reser sig i en dånande orkan. Signaler som kolliderar i tusenden rekylerar mot väggen skriande, kacklande, ett ylande mot väggen som lurar och listar in under stolarna, under kontorsbordet, från golv till tak i ett skärande vrål, studsar som en boll upp mot taket igen, tillbaks till golvet, går sönder någon. Något okänt siktar på mig med luren. Statsministern i en stelnad gest står och gapar, lyssnar och tittar hitåt på brasornas brasa. Hans liv är bara trätor, riksdagen fyllt av alldagligheter. Som om han väntade sig en duell med blodig utgång när han tittar på mig. Sirenernas rop fångas rakt i luften. Det virvlande ljudvågstrasslet står stilla. Bara valurnorna och doktor Död med sina helbrägda göran bandager rör på sig. Stockholm, tysta åkrar långt borta, oceaner, fjäll bakom oceaner, hela universum genom en stjärnkikare bak och fram, horisonten rätas ut, ett snör, en spänd radiovågsträng i ena änden, jag i det blå rummet, du och ditt kontor i andra änden, och mellan oss ser man Riddarholmen sträcka ut sig i universum, vackrare än i en dröm, så stolt i sitt sommarskimmer, genomskimmer finlig kärlekstortyr, fint flätad av midsommarblomster. En radiovågspil skjuts norrut längs centralbron och allting beror på den. Vackert väder. Ja. Om du bara kunde hålla i sig. På väderleksrapporten sa de att det skulle regna. Ja. Men de har ju allt som oftast fel. Förra veckan sa de att det skulle hagla och det var ju fint väder hela veckan. Man kan undra vad det är för idioter som sitter där uppe på SMH och får uttala sig. Ja, nu har de fått för sig att de ska sänka temperaturen i hela världen med 2 grader till förindustriell nivå. Så att vi ska få gå runt och frysa som vi gjorde på 1700-talet. Både utomhus och inomhus. Tänk dig. Ja, det är ju härligt med vedspis på sommaren, men jävligt kallt på vintern. Mm. Och var fan ska vi få veden ifrån? Ja, jag vet inte. Bara för att någon politiker får för sig att han kan styra över väder och vind. Det är ju som ett skämt. Jag känner igen dig. Ja, och när du säger det så tycker jag att det vilar något bekant över dig också. Vi sågs för länge sedan på Café Opera. Mm. Jag har inget minne av detta. Men jag börjar bli gammal nu och mitt minne är inte längre vad det en gång var. Café Opera. Ja, dit gick man ju full. 80-talet. När kokainet flödade. Ja, många fagra fruntimmen där. Jannike Björling bland annat. Hon som dejtade Björn Borg. Jävlar vilken pingla det var du. Men nu ser vi för taskig ut. Ja. Krokodiler allihop från den tiden. Ja, men det här var typ 2000 som vi sågs. Millenniumskiftet. Mm. Ja, det var mycket skit som hände då. Jävlar vad folk tjänar pengar på det här med att datorerna typ skulle sprängas eller sluta fungera. Som kriget mot terrorismen. Mm. Man pratar om en inbillad fiende. En fiende som inte finns men samtidigt finns överallt. Med vackert väder. Ja, det är också ett samtalsämne. Skulle du inte kunna ha frågat vad klockan var istället? Alltså här sitter jag och läser i stillan ro och så kommer du hit och sätter dig. Ja, men det var inte meningen att störa. Nej. Men då kanske jag kan få fråga fröken om hon är gift. Ja, inte längre. Nej. Vad var det som inte fungerade? Han var våldsam. Usch då. Slog han det? Ja. När han drack var det bara att gilla läget. Han brukade till exempel köra in mitt huvud i elementet. Det var standard. Ja, det är lite svårt att lita på någon efter en sån grej.
Ja, jag läste i tidningen att våldsmän lider av ett undertryckt hat som plötsligt kommer till ytan. 6 av 10 våldsmän har utnyttjats av sin moder och 9 av 10 våldsmän slagits av sin fader. Men jag förstår inte hur man skulle kunna göra någonting annat än att vilja älska med en sådan vacker kvinna som du. Hur skulle man vilja ha sönder sådan skönhet? Ja, med smicker kommer man hur långt som helst. Nej, det var inte menat som smicker. Bara ett objektivt fastslående av faktiska omständigheter. Vet du, du pratar som jag gjorde för typ 100 år sedan. Ja, ibland tycker jag att jag kanske skulle ha levat då istället. I Gamla stan. Mm. Så vi sågs alltså på Café Opera för 10 år sedan och jag har inget minne av detta. Ja, det är inte förvånande. Jag kommer inte ihåg mycket från den tiden. Det är som ett töcken för mig. Jag åkte runt i världen och försökte hitta någonstans där jag kunde få vara i fred, men återvände hela tiden till den här förtrollade platsen, Stockholm. Så vacker att det gör ont. Ingenstans hittar man vackrare och mer passionerade människor än i Stockholm. Du kommer aldrig att tro mig, men jag har aldrig varit utomlands. Men jag tycker att folk här är skittråkiga. Alltså, jag står inte ut! Jag skulle vilja åka någonstans där saker och ting och människor är på riktigt. Till New York. Du är vacker och fortfarande ung. Det är inte för sent än. Men skojar du med mig? Titta på mig. Det är snart för sent för mig. Alla mina vänner har gift sig, skaffat barn och lever lyckliga med någon som de älskar. Om lyckan är bedräglig så vill jag åtminstone ha ett barn. Ja, om det skulle kunna gå att hitta en man som man kan lita på. Jag tycker du är så vacker. Skulle inte jag få kunna kyssa dig? Här eller? Ja, eller någon annanstans. Jag är så blyg. Jag gillar inte att pussas offentligt. I sådana fall åker vi någonstans. Ja, jag hyr ju bara ett rum hos en kompis för tillfället. Då åker vi hem till mig, tycker jag. Som en elefant som fastnat i en ormbuk ser jag i ljudvågens öga ett ord som kommer åt det här hållet. Värre än ord ur de uråldriga kamper när en man erövrade en kvinna. En varulv från stenåldern som kryper ut ur vågen. Skakar av svartsjuka, men det kan inte vara. Såklart det kan. Nej, ingen kryper ut ur något som helst och varulvens nos har försvunnit. Det är bara min spegelbild mot mobilen. Skriv en motion till statsministern och förresten svara den mot miljökraven. Monstret gräver sig genom hjärnan, genom sorgen, galen och förbannad. En vacker syn, döm själva. En nation av politisk korrekthet. Thank you.